Victor. Ja, de är klassiska. Här då, Daniel Leid kan spela, kan driva, väljer att spela och det är 2-0. IFK Norr. Daniel Leid som vi pratade om precis före avspark där. Språkade på läktaren där naturligtvis. Till Lind och nu är det öppet. Tappar den här passningen från Neida, så får den här bollen från Hammerström i Strati, lägger den. Vilken boll det är alltså, vilken precision. Lite på kanten där, ger tummen upp, får också tillbaka bollen. Nu kan det komma ett inlägg från Eid som inte alls är dumt. Här är Nyman! Eid sliter sig fram förbi Romario. Norrköping kliver fram istället. Daniel Eid. Ja, det är bra till Hammersheim i Strati. Eid störtar ut till slut. Har Olafsson emot. Sisa är där och här kommer läget. Position. Höger senast. Hittar Eid här. Det är bra gjort. Och här är Nyman som kommit från Sudanstaden. Samt som Eid skickar in den här bollen. Går förbi Mattias. Eid finns till höger. Kan han plocka ner den här bollen? Gör han. Gott om IFK är i straffområdet. Bollen kommer in också. En intention. Eid. Ja, den är inte alls tokig. Här ute till höger. Och Eid skjuter Nordfeldt. Olafsson för Kalmar. Kan han komma runt? Amadeus Sögård som skickar den här rakt ut på Eid. In var så ren på högerkanten. Eid med Kassim i ryggen. Marco Kali på väg in i spel för hemmalaget. Lite som står nära den situationen. Alfonso släpper vidare ut och det är Eid som försvarar. Situationen när Varberg vinkade. Rojao utmanar Eid igen. Ja, han är följsam här. Det kanske är tur att jag inte är domare, för jag hade släppt ganska många situationer. För segstartan där Elias Andersson. Så upp till Gudjonsen. Möjliggör det här anfallet för Norrköping. Eid. Till Anton Erik. Schüller lägger in mot bort. Det här är Sabovic. Eight för VK. Frustason springer i mitten. Ser han det? Nej, gör inte det. Lägger bollen. Var Kelly? Ja, får in den där. Här är Eid. Och här är Lind. Många Djurgårdsspelare inne också i box. Här är Berg. Här är Schüller. Eid hittar igen. Vi kom igen nu då, det var ett tag sedan. Eid gör det bra. Schüller äter sig närmare och närmare. Valenius in med den här mot bortre. Eid med bröstet ut till en hörna för Djurgården. Ja, det är vansinnig. Vad känns för bort den där passningen? Mark, fördel av bollen. Ja, han gör det jobbigt för Djurgården nu. Det är ett tillfälligt stopp. Där är bollen in i straffområdet igen. Den har vi Eid. Lund. Eid med långa benet. Ja, det är för Eber. Nordlands panna gånger två gör att vi har 0-1 än så länge. Och det är offensivt eget straffområde, men här kommer Vilar. Ja, nu i form av att Ortmark har släppt ut den här bollen på Eid och så in mot Nyman i straffområdet. Undrar utav Andreas Johansson på mållinjen. Här kommer Eid och här kommer Cassini, men då är Falcon Nilsson säkert tillbaka. Det är svårt för Oskar Jansson att hålla den här bollen. Återigen en bra. Svedberg. Och där är Mohamed. Och är det viktigt att Anton Eriksson kan nicka undan. Ja, att täcka av allting. Anton Eriksson igen. Tröstason med. Katseni mot Mjällby på de senaste 8 försöken.
Aid vinner boll. Över till Cassini. Bra gjort det här för Daniel Aid som kan skicka in. Inte så tok. Byta kant. Här borta finns Daniel Aid i bra position. Aid med insticket. Ganska bra tryck i den här bollen. Inte långt ifrån. Victor Gustafsson tar över. Aid gör det. Riktigt långt. Så här då, Tröstason! På... Precis som nu. Den vändningen är bra från Tröstason. Inlägget lika som mot Nyman! Hej. Kabani på rätt sida. Skapa något. Sin första målchans i matchen. Första avslutet kommer här. Semi pekar i straffområdet. Får bollen här. Släpper den till Nyman. Och det är så elegant. Med Pashang Abdullah. Hon släpper ut den här till Chow. Den är lite snål den där passsäsongen. Noterbart är att Kassén är kvar på bänken. Efter ett fint inhopp senast. Och här är då Shabani, nummer 17. Bra. En svår passning. Och bra lätt av Eid som får en smäll också. Och det är fint. Norrköping kan fortsätta med boll. Eid. Farlig boll för oss där. Ortmark. Eid. Vattnet mot Svente. Här kommer Tröjstadsson. Och där är Eid. Publikansamling också på den kortsidan. Kul att uppleva atmosfären farligt. Här och Vito. Med läget. Gunnarsson, den nyinkomna med den fina crossbollen och så in mot Gudjonsen, men också returen i mål! Cassini och Eid som får det läget mot Lovic. Som spelade 13 minuter spelade Norrköping lite längre anfall, bygger det inne på Göteborgs planhalva. Så långt har Göteborg varit fastare offensivt när de har kommit framåt, mer spets i sina anfall hittills. Hej, här borta. Verkligen är snabbt. Santos som nästan når den där bollen, men Daniel Aid är med. Kalle Kross. Aid slår väntar. Nyman. Ny duell mellan de här två. Och Aid vinner tillbaka bollen igen. Passningen är bra till Vito. Mohamed. Ja, är han snabbare än Aid här? Ja, bra brytning av Daniel Aid. Aid. Ja, den bollen är fin. Till Tröstason i riv i stolpen. Och returen. Här då. Nyman. Den första halvleken. Får någon tilläggstid. Den bollen är bra. Här har vi Kristoff. Här då. Aid med lång enkantet. Och Tröstason laddar. Ayari,
Gärna ta sig igenom där. Haha, Jari. Och så in till Otieno. Av Amrsson Mistrati. Eid. Bra gått. Ja, till Nyman. Bra på ett tillslag från Björk som får två fina. Modesto. Där borta så vinner Eid på ett... Eid. Ja, inget dumt inspel. Inget dumt utrymme. Kliver in igen. Läs dig. Tidigt. Ja, det går vägen faktiskt i Norrköping. Eid kan gräva fram en hörna. Han brottar sig fram till en hörna istället. Andersson som vinner en nickduell, förlorar den andra. Och vi med ett par offensiva sommarvärvningar också, Grubali, visserligen från start såklart. Men det är klart att det är Radetinet som finns på planen för Djurgården. Ja, gammal äls. Man ropar ju på den där borta. Ja, han viftade tidigt så då får han bocka ner. Simulation. Där tror det stopp. Avbytning Aid. Ja, passningen upp. Noll. Det kan vara steget efter Aid från början. Tillåts inte. Sten Jönsson, helt okej känsla. Det är den passningen till Aid. Ja, visst blev det så. Direkt ner till Eid och så kommer skottet härifrån. Två. Jensen. Och här blev en vändning i den andra. Spännande avslutning att vänta som alternativ. Men den här gången ska bollen in ifrån Eid. Ja, det blir faktiskt farligt. Målvinst. Så går den på bred front i det här anfallet. Eid med inlägget, Nyman med nicken. Bollen. Har bra grepp och vräker in den här långt, långt. Det blir en farlig chans för dem. Björk faller. Men Eid fortsätter anfallet. Mistrati. För att slå bollarna. Det är han nu. Då kanske Eid kan komma. Många Norrköpingsspelare. Vito Hammarsson blir straff. Sen är det där tekniska området. Ja, han visar det. Ser så långt ut. Ja. Här är Lind för Norrköping. Ny botten där. Nytt försök. Eid en gång till. Och då får han där. Lite övertramp. Det gör han inte nu. Håller sig bra. Längs linjen. Han nickar den. Fin yta. Gustafsson. Sisek som har fått med mycket framåt här. Vi följer med nu också. När vi har... Eid finns här ute till höger. Från Hörb Jansson. Eid in den här gången. Här kommer Netabay. Och här kommer chansen för skrapp. Skarvningarna vinner mycket i luften. Vinner längs marken nu också. Han försöker visst att lämna över. Torlinsson, Eid, Ceesay. Kommer han, Ambuna Demi. Eid gör det bra som får spela i straffområdet. Wendersson som skickar undan. Möjlighet för Norrköping. Rashid. Ademi. Får med sig ett inkast.